vi kommer tillbaks för del 2 av vloggserien. Och som ni ser så har vi ju då från föregående episod tagit och fixat till ventilationen. Och hängt upp belysning och filter och fläkt. För idag så ska vi nämligen ta och fixa inredningen. Och då är det nämligen så att jag sa i föregående film att jag ska ha mitt aeroponics-system här och sen två stycken 25 liters autopod-krukor. Även en luftfuktare. Just den där varianten den fanns på NetOnNet. Den heter Vilfa. Bara söka om det är någon som skulle vilja ha en sån. Då sätter vi igång då. Jag gillar ju teknik som ni kanske förstår och det blir lite kablar så här. Högt och lågt och lite överallt. Så jag brukar ta och märka upp dem med såna här små etiketter man sätter på kablar. På mitt tält, längst ner, så har jag en sån här liten port som man kan ta och pilla ut dem igenom. Inte så märkvärdigt, den där ska vara utåt, men den kan man ju dra fast sådär inåt också. Det funkar skitbra. Så, pilla in den här skiten och sen så har vi ju då dubbelsäkring, det är bra. Så, bort med den där. Då drar vi till den där. Så, skitbra! Så inåt helvete trångt där bakom. Jag behöver en bättre lokal, men det här duger. Så. Så länge det funkar, vad säger ni? Det där är väldigt tjusigt. Ja, har man exakt koll på vad allting är för någonting. Okej, jag måste plocka bort luftfuktaren. Ja, men då är det bara att dra ut den där. Jag kommer ju köra sån här autopods med den här AirDome-mojängen. Som gör att du får massa med luft till dina rötter i krukorna. Ja, jag får väl ta och tro på hypen. Believe the hype, believe the hype! Och de här drivs ju då med en liten luftpump. Jag har ingen monsterös luftpump. Jag har faktiskt inte ens i huvudet hur mycket den här pumpar luft per minut eller så. Ja, uppmärkt som allting annat. Vi tar och ber oss till baksidan av tältet och kopplar in. Trots att den här pumpen är så pass liten så har de ändå tänkt till faktiskt lite grann när de har tillverkat den. Det är såna här pyttesmå gummi floppar på fötterna. Sen har lite ett filter där. Och en pytteliten ögla. Så jag tänkte, varför inte? Vi kör. Gulligt, där hänger den. Sen kabel. Tar vi en av de närmsta portarna tycker jag. Det där ser väl bra ut. Ska vi till att fiska upp lite kablar kanske. Kan vara något. Där har vi elkabel. Och där nere i botten har vi en pump. Hörrni, vilken jävla tabbe. Vill ni veta något kul? Jag har ju då tagit och tryckt igenom de där två, men jag har ju inte en jädra aning om vilken som hör till vilken. Så det upptäcker vi sen när det är dags att ta ut och köra. Så, där är den ena. Jag har faktiskt en liten fundering. Det är kanske någonting ni kan hjälpa mig med. Ni kanske har bättre koll på hur luft funkar än vad jag har. Och det har ni säkert, för jag är ju rätt korkad rent ut sagt. Men det är ju nämligen så här att det vi vet om luft är ju att det tar den lättaste vägen. Och det låter ju precis som en annan. Man tar ju inte och går långa omvägar om det finns lättare vägar att gå. Jag har en sån här liten gullig backventil också. Som gör att det kan inte rinna vatten. Säg att jag stänger av pumpen om natten. Och då, eftersom det blir lite tryck med allt vatten som är där nere och så kan ju det pressa tillbaks i vårat system. Men genom att jag har en sån här liten backventil så gör det att det inte kommer tillbaks. Men jag fick med den där ihop med att jag köpte luftpumpen. Men ja, i alla fall, till frågan då. Jag har ju nu gjort så att jag har kanske något mer sån här slang. Som sen ska gå ut och sen så har jag satt en liten sån här korsning precis där där det ska delas här inne i tältet och sen kanske en och en halv meter någonting sånt fram till den här så att jag kan ställa det lite exakt vart jag vill i tältet. Tror ni det kommer funka? Alltså jag har ju bara en port på min sån där luftpump. Tycker ni att jag istället borde ha kört den här delaren ända där borta och då sen blir vi tvungen att köra två stycken lika långa slangar eller kan jag köra liksom en sån här slang och sen dela den väl in i tältet? Kommentera gärna vad ni har för tankar och idéer, vad tror ni är bäst? Jag har ingen aning.
Upplys mig gärna. Jag provar det här så länge. Skitsnyggt. Ni kanske har märkt att allting hux flux bara har ett mer blåaktigt tema. Och det har jag faktiskt gjort med flit, för jag har nämligen någon sån här asfränslang. Som, ska vi se, den här är 6 mm gånger 1 mm väggar. Och den här är av tillverkaren Norgren. Så all sån här slang, i vanliga fall när man har sån här luftpump och så får man ju med sån här genomskinlig slang som är väldigt, väldigt mjuk. Medan den här slangen, den är väldigt styv, skapligt hård den här. Formar sig inte så superduper bra, men den sitter väldigt bra kring kopplingarna. Just eftersom den är så pass hård så får man trycka ordentligt och det blir tätt och bra. Att den här råkade vara blå också, är de, och nästan färgmatchad, det kan inte riktigt hjälpa. Det bara blev meant to be, så att säga. Aqua Whales, de är ju skapligt färgmatchade med varandra. Sen så, oj, hoppsan, så har jag ju, ja, ungefär samma. Och det är ju fint. För man kan ju inte liksom ha rosa skor och sen hux flux en svart jacka. Nej. Det funkar inte. De här Aqua Whalesen som sen sitter i det här tråget som sen krukan står i. Jag har monterat dit en liten sån här, ja, en liten kran. Det gör det att jag kan koppla bort varje kruka för sig, liksom stänga av, dra bort den, göra rent. Jag behöver inte strypa vattnet på annat håll. Har jag fått en sticka eller någonting? Metallflis? Aj fan! Så något i den här stilen hade jag tänkt, att jag har liksom allting på rad så här. Det kanske kan vara bra, så har de precis under lampan. De här krukorna, de ska ju bara stå rätt upp och ner sådär någonting kanske? Det blir nog bra. Man får med någon sån här skiva som ska ligga i botten för att inte rötterna ska ta sig igenom. Jag har tyvärr glömt åt vilket håll den ska åt, om den ska vara sådär eller om den ska vara sådär i botten av krukan. Så kommer ni på det, berätta gärna. Och utöver det där så ska vi ju även ha den här i botten då. Så den bara ligger ner. Perfekt jämnhöjd på krukorna. Och det bara blev. Och den här, den ska vara åt det där hållet. Mm. Fint det. För det är någon liten sån här skåra längst upp där. Så den ska liksom ner i något spår där. Growing setup complete. Ja, jag odlar ju med MH och HPS-lampa. Den här, ja, jag byter lampan lite till och från sådär. Nu när jag ska hålla på med växtfas så har jag en MH-lampa. Sen när det är dags för lite blomning och jag vill ha chilifrukt, då byter jag tillbaka till HPS-lampan. 400 watt och 600 watt, det är massor. Och det blir ju varmt, så tack och lov för ventilation och fläkt som sen blåser rätt ut i huset och inte kvar i min lokal. Jag råkar ha en sån här fläkt som har en sensor. Så den går inte på full blast hela tiden, utan jag ställer in så här, väljer lägsta varvtal och sen därefter så har jag sen, ni ser att det sitter två stycken pyttesmå rattar där. Den ena är varvtalet, den andra är temperatur. Så jag placerar den här, till exempel nu när plantorna kommer vara riktigt små, så kommer jag ju ha den, ja, här i närheten liksom kring bladen. Så att man inte behöver ha att den blåser full blast under hela natten då lampan är avstängd. Då vill man ju inte att det ska blåsa jättemycket, för då blir det ju kallt. Och kalla plantor är ledsna plantor, eller vad tror ni? Jag vet att säkert många av er kommer tycka att vad fan ska du ha så jävla mycket prylar för? Slangar hit, kablar dit, massa svindyra fläktar och lampor och skit. Jag råkar vara lite av ett teknikfreak. Jag är också väldigt, väldigt intresserad av att göra saker så bra som möjligt och så effektivt som möjligt. Ända sedan jag var liten moppepojk så har jag hållit på med trimning och allt ska gå så snabbt. Det ska vara det bästa av det bästa. Det ska gå så bra som det kan gå med de medel vi har. Och tack och lov så har man blivit lite äldre och lite visare, så då har ju kapital kommit med det också. Så man har haft möjligheten att skaffa sig såna här kul saker. Då har vi knapparna. Då har vi sån här touchknapp för på, vi har för mängden fuktig luft som ska passera, liksom hur snabbt det ska gå. Sen har vi här en knapp som berättar om vilken luftfuktighet vi vill ha. Man kan ställa timer, man kan... Jag tror det är att man joniserar luften, alltså att man rensar och gör rent den eller något sånt där coolt innan. Det står mer i manualen, jag har inte det i huvudet, men jag brukar slå på den där i alla fall. Och den sista funktionen, har man ett väldigt kallt odlingsutrymme,
så har man ju möjligheten att trycka på den där knappen så att det kommer ut varm fuktig luft istället för kall. Det jag brukar göra är att jag brukar försöka ta stapla upp den här lite grann så att den kanske är halvvägs upp i tältet. Jag har lite såna här plastlådor som jag använder och staplar ovanpå varandra för att få upp min luftfukt en liten bit. Så då till att ställa den här på något bra sätt, något sånt där ungefär. Och tack och lov så har jag ju, golvet av någon anledning inte helt och hållet plant i den här jävla lokalen. Lite därför jag är på jakt efter en ny lokal. Men man får hitta något läge som är plant och bra. Det där känns plant. Alltså, det är stört. När man köper grejer, man får jämt såna här jävla plastfickor till typ allt. Såna här små, stora, vad är det här då? Jo, det var såna här när jag fick doseringssprutor ifrån apoteket. Så, nice. Då var det staplat. Då ska vi till och upp med den där. Voila! Då har vi liksom den där skapligt högt upp. Den står här i hörnet, lättillgänglig. Så att man kan plocka bort den här tanken, fylla den med vatten. Ja, den där får vara där. Det går till på det sättet att man bara lossar den här, fyller på med vatten. Och lite gummipackning. Tar och drar åt den. Ställer tillbaks. Så tar man och vinklar den här hur man vill ha det. Och den där kommer jag vilja ha så att den skjuter fuktig luft bortåt över de där två. Och sen vill jag ha en riktad lite ditåt. Det blir asbra. Så där någonting. Jag har ju tack och lov ett sånt här tält som har en vattentät botten. Så ihop med att vi kommer ju köra en hel del vatten här. Den här kommer vara fylld med 10 liter. Det här kommer ju pumpa till hela tiden. Så skulle det ju bli någonting så är jag skapligt säker. Det är samma grej om den där skulle fallera av någon anledning och bli vatten överallt. Så har jag en sån här schysst vattentät botten. Sen är det ju det här som är under, det är ju skapligt tätt också. Men lite extra sådär, det känns skönt att ha. Vi har en sista grej kvar för idag. För mer orkar jag inte hålla på, det är trots allt lördag. Jag har väl annat att göra också. Jag ska ju till att fixa fram vatten åt de här två stora krukorna. Och till dem så har jag ju en medföljande 47 eller 50 liters vattentank som jag kommer placera utanför tältet. Hade jag varit riktigt smart och haft plats, större tält eller så, då hade jag tagit och placerat den i tältet. Men nu har inte jag riktigt den platsen, så det kommer tyvärr få bli utanför. Yes, då är vi utanför tältet då. Här har vi tanken. Och här längst ner så har jag ju satt en sån där liten för att kunna vrida av och på. Och då var det inte så mycket mer till än att bara ställa upp den där. Ska vi fixa vinkeln också. Tada! Schysst. Vad tror ni om det här då? Tror ni det kan bli någonting? Alltså så jävla snyggt. Jag blir lite glad inombords av att liksom, få komma i ordning. Ni får ta del av när jag kommer i ordning. Det är kul, det känns trevligt. Ska vi ta en rundvandring utav min lokal och liksom se andra delar också, de här hemliga placen man inte riktigt får titta på. Säg inte det till någon, jag lovar. De kommer komma på oss. Aeroponics-systemet kommer stå här på heltid. Det är i mitten. De här två krukorna, alltså det är 25 liters krukor. Det kommer bli bananas stort. Det kommer bli så gigantiska plantor så det kommer bara ta över. En sån kruka direkt för att liksom svämma över hela tältet. Jag odlade förra året en stycken 6 liters kruka här inne och en stycket 10 eller 12 liters AirPod kruka här inne. Och det blev fullt, alltså shit vad fullt det blev. Så jag tror faktiskt att de här två autopotsen, de kommer få vänta lite grann. Jag kommer plantera senare i dem för det går så sjukt snabbt här inne. Ihop med att det går att skapa de här perfekta förutsättningarna för tillväxt. Eller för blomning eller vad man nu än känner för. Så jag kommer faktiskt få ta lugna mig lite grann med dem. Så får det bli att rocka igång det här aeroponics-systemet. Med chiliodling eller vad man nu än väljer att odla. Och sen att man odlar i liksom i tält. Det känns som att många liksom ser ner på det. Kameran dog men jag fortsätter här.
som jag sa förut, det känns som att många ser ner på inomhusodling i tält. För liksom att det finns en så starkt förknippad kultur med att odla olagliga plantor. Och det är liksom, det har gett ett jättedåligt rykte. Det är ju man ser på nyheterna, ja, tillslag i någon förort när det är Stockholm. De har beslagtagit 50 kilo av någonting och bla bla bla. Och sen hittat massa annat vapen och ja, men du vet sånt där. Och det som jag har här, ja men det är ju sånt som folk har använt för att odla dumheter. Men det betyder ju inte det att jag håller på med att odla dumheter eller att ni kommer hålla på att odla sådant. Och om vi bara tänker lite logiskt, ja, men varför skulle jag överhuvudtaget engagera mig i att köpa ett tält eller köpa någon superduper lampa och sen massa ventilation och filter och grejer? Ja, de här personerna som har valt att odla, vi tar cannabis, det är något som de flesta känner till, det är vanligt att folk odlar. Ja, kanske inte just i Sverige, förhoppningsvis, jag vet inte, men att då har de ju ett sånt här kolfilter. Och det är ju av anledningen att de inte vill att det ska blåsa ut massa av den här starka doften, så att folk liksom vet vad de håller på och odlar. Men anledningen till att jag har ett sånt filter, det är ju för att jag är allergiker. Och jag har ett negativt lufttryck i mitt tält, så här på sidorna, där bakom, så sugs det in luft och sen går upp ur tältet, vilket gör att det kommer aldrig blåsa ut massa pollen i min lokal, så att jag kan vistas utanför och liksom stänga in allting. De odlar ju för att tjäna pengar. De vill ha det bästa av det bästa för att tjäna pengar och maximera så mycket som de bara kan. Och det gör ju det att jag som inte odlar egentligen i vinstintresse, jag kan ju då köpa samma prylar med säkerhet att ja, men någon annan använder det här för att odla inomhus, för att det är det bästa som finns att få tag på marknaden för den som vill odla inomhus. Ja men fan, schysst. Då får jag tag på bra grejer. Det kommer funka liksom. Jag vill gärna liksom försöka lätta upp stämningen kring odlingstält, att det är inte något farligt att odla inomhus. Det är inte sådär, ja men du kommer få en räd av polisen och kommer bara bam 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 för att du har massvis med odlingsprylar. Det är bara kul att odla, så håll kvar vid det. Använd vad du vill liksom. Jag använder det här, finns folk som använder annat. Kör! Sprid glädjen av att odla. Det är väl där vi håller på med. Och jag vill ju få er att förstå att de här prylarna går att använda till det vi håller på med också. Vi inte behöver vara saker för att odla av just olagligheter. Jag hoppas det här har varit ett givande avsnitt, att ni har sett att vi bör komma någon väg. Och ni får ha det så superbra den här helgen. Ha det nice tills vi hörs.